Tjing tjing och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har kommit hem från Italien väldigt nyligen och jag var på Cosmoprof som är världens största skönhetsmässa. Men vi hade en dag att utforska Bologna i Italien och jag och min vän Josefin som jag hade med mig sprang till Primark, för ni vet att jag älskar Primark. För er som inte vet vad Primark är, så är det egentligen en brittisk väldigt väldigt billig kedja. De har allt från smink till kläder, till grejer, till väskor, till allting som någonsin kan tänka sig. Och vi var ju givetvis då på Primark i Bologna. Och jag tänkte att vi skulle göra en klassisk Primark haul. Och jag har gjort ganska många sådana här videor genom åren. Och ja, yeah, I really like it. Så låt mig visa er, jag har bara lagt allting i den här korgen. För att jag kunde inte packa med påsarna hem. För att jag hade inte plats med resväska. Så att jag har bara slängt i det här nu då. Det första jag köpte var faktiskt några väskor. Och alltså de hade så jävla mycket söta färgglada väskor och jag köpte 3. Alltså varför? Den här första kostade 9 euro och den ser ut så här. Det är då ett långt band till, men alltså är det det sötaste ni har sett. Det är alltså en lavendelfärg, den går att öppna så här, det är inga fack i. Och den har då, jag kan ju ta bort de här plastplupsen också. Den har alltså ett långt crossover band som man kan då använda om man vill. Och den är så jävla gullig, eller min vän Josefin köpte en likadan och jag är in love with it. Alltså jag älskar ju lavendel eller lilac, kalla det fan du vill. Så jävla fin, det var det första som jag köpte. Stoppar den här på. Så, sen köpte jag en väska till. Den är pastellgrön och den här kostade så mycket som också 9 euro. Alltså that's a steal. Och den ser alltså ut så här. Man kan bara hålla den som den är. Sen finns det också ett långt band även på denna. Och det är också ett cross body band som blir väldigt väldigt långt. Det är lite kedja längst ner och det här. Nej men alltså, jag älskar de här. Alltså de är så jävla gulliga. Alltså jag skojar inte när jag säger att jag hade kunnat köpa 10 väskor på Primark. För det var, ja, det fanns så mycket vackert. Men alltså jag tycker verkligen att den här är så söt. Alltså bara, ni vet att jag älskar grönt, jag älskar lila, jag älskar färg så himla mycket. Så det var den andra väskan jag köpte. Och behövde jag köpa 3 väskor? Nej men det gjorde jag inte. Kunde jag låta bli? Nej det kunde jag inte heller. Och det var så kul för vi fick ju nästan inte plats med grejerna i våra resväskan när vi åkte. Vi hade ju asmycket packning med oss. För att det var mycket så här, vi var på gala, vi var på cocktailgrej, vi var på massa. Så att vi hade redan så mycket packning med oss. Och sen är det en med bara ett handtag, en blå. Hur gullig är den här? Nej, det är faktiskt fan ett långt band i den också. Om man vill, men den här kommer jag nog definitivt att ha som en hålla handväska väska. Jag vet inte hur man säger. But it's so pretty, I love it. Jag älskar purses. Jag är ju inte en person kanske som köper så dyra väskor. Jag har en dyr väska som är från ATP Atelier som är ett svenskt märke. Och den har jag använt varje dag. Jag köpte den när jag firade 50 000 prenumeranter på YouTube. Det är ett tag sedan, jag har använt den i stort sett varje dag sedan dess. Och det är kul bara, och den är svart liksom och väldigt basic, men jag älskar den. Men det är så kul att kunna matcha, ni vet att jag älskar att matcha, du vet, kläder och smink och så. Så I love it. Det är så mycket här i, det är också massor av smink och så. Som jag, om ni vill, och då vill jag verkligen att ni skriver en kommentar här nedanför, så gör jag det, annars så skiter jag i det. Men jag tänkte att jag skulle göra en testa sminkvideo. Och då behöver jag höra att ni vill det. Jag köpte såna här, det här är resepumpflaskor. Alla mina reseflaskor som jag någonsin har sett här hemma är inte i pump, så jag köpte 2 såna. Och de här kostade 2,50 euro i allting i, för övrigt om jag inte säger det, 2,50 styck. 25 spänn alltså typ, eller lite mer. Sjukt värt. Älskar ju att föra över saker i reseflaskor när jag reser. Och jag älskar de här med pump, speciellt om man ska vara borta lite längre men fortfarande inte vill ta med de stora. Jag köpte en fucking bejazzler. Det här är en hair gem stamper. Så man sätter alltså den här, här är liksom brickorna med kristallen eller man ska säga. Och sen så klampar man i det i håret. Lägg av! Det här ska jag göra en TikTok slash reel slash någonting på, kan jag säga. I don't even care anymore. Det här ser goals ut. Så det är, ja, den ser fan goals ut. Den kostade 10 euro. Men jag kunde inte gå ifrån den. Jag bara, jag har inte plats med den här i väskan. Jag bara, jag bryr mig inte ens. I'mma buy that. So about that. Jag har ju haft en
ni som har tittat på mina vloggar, framförallt mina resevloggar de senaste åren, så vet ni att jag har haft en morgonrock som är vit med blommor på. Jag har också haft den i typ alla mina lives när jag gör hudvård och sånt på Instagram och så. Och den var från Cubus, och den jäveln alltså, shit vad den var sliten. Nu var det stora hål i den när vi åkte från Thailand, så jag slängde faktiskt den. Och jag har alltså använt den så sjukt många år, för jag är ju verkligen en använder saker tills de ramlar sär person. Och då köpte jag i alla fall en ny morgonrock. Det här är en lite längre rock. Alltså den är typ ner till knäna, eller lite över knäna för mig. Och den är det här mjuka, härliga tyget. Och den är mörkblå och lite. Jag har använt den här några dagar, så jag har redan tagit bort prislappen. Jag vet inte vad den här kostade, men typ sådär 9-10 euro liksom. Och den är superlång och superfin och superskön. Så den här kan ni förvänta er att se väldigt mycket mer i mina lives och så. Som jag hoppas att vi ska komma igång med ordentligt. Oj, den här är också redan öppnat som ni ser. Because I needed one this morning. Det här är PS då, som är Primarks egna sminkmärke eller vad man ska säga. Det här är deras 15 blender sponges. Jag köpte ett sånt här litet paket, alltså med 2 eller 3 eller vad det är, när vi, i min förra Primark haul, så kan det vara ett år eller någonting sen. Ja, det måste väl varit när vi var i London eller? Så det är ganska precis ett år sedan. Och de är faktiskt jättebra. Så jag köpte ett sånt här 15 pack. Och den kostade också 10 euro. Och det blir asbra. Jag tänkte, jag brukar prata om det ibland, att jag gillar att ha sånt här hemma. När mina kompisar och sånt sminkar sig hos mig, så vill inte jag dela svamp. För att jag tycker inte att det är så hygieniskt och fräscht. Även om de är rena liksom, så är inte det min grej. Så då brukar de få svampen som de använder. Och då tänkte jag att jag skulle ha en liten sån här extra. För de här är också riktigt bra. Det är några olika former. Det är ägget. Och det är de här... ja, knäppa ägget, ni fattar. Så det köpte jag, så att mina vänner kan få bouncy bounce bounce. Och kolla vad jag köpte, oh my goodness. Det här är en stor svamp. Alltså, allt är plomberat så jävla bra. Låt mig öppna dig, snälla. Jag vet ju då, förhoppningsvis om ni vill det, så ska vi ju göra en video på de här. Men alltså, kolla den här. Har ni sett en större svamp? Alltså den är så mjuk. Det här är alltså, oh, det här är torrt. Tänk vad den här kommer vara stor. Vad heter det? Tänk, ja, ni fattar. Det var asmånga när jag googlade som sa att den här är svinbra till self-tan. Alltså lägga på self-tan och sen blända ut. Och jag bara, nej men alltså jag måste testa. Jag vill testa lite smink också. Om den här är bra så kommer jag gå tvinga nästa person som lämnar landet till en Primark och bara, excuse me, can you buy this for me? Alltså de hade så mycket fina underkläder. Alltså du vet, Primark har ett väldigt likt utbud. Om ni någonsin har varit på GKs Ullared, så vet jag att det finns trosor i alla storlekar och former. Och det är stringtrosor, det är stora, det är hipsters, det är, ja men ni fattar, det finns allting, shapewear, lalala. Men de hade fått in så jävla mycket fint lace. Alltså jag orkade inte testa, så jag drog på den här över mina kläder. Men alltså jag kunde inte låta den vara. Jag ska bara stänga den så att ni får hela feelingen. Men jag kan ha den i alla fall, det vet jag. Jag är ju ingen bh-person, speciellt inte byglar. Det fanns så mycket fina sätt, typ såhär trosor och spets-bhar. Supersexiga, supersöta, superfina på alla sätt och vis. För typ såhär 8, alltså ett helt set för 8. Men jag köpte då, den här bhn kostade 8 euro. Och den är då så här på framsidan. Och sen bak så är den lite brottarlinne style. Jag vet inte vad det heter på riktigt, men jag brukar kalla det brottarlinne style. Och jag drog bara på den här överkläderna. Men alltså den här är så fin. Alltså den är så fin. Jag köpte också ett par matchande trosor, men jag tror inte de ligger i den här korgen. Jag tror kanske att jag råkade slänga den direkt i min, när jag plockade ur min resväska, så råkade den kanske hamna i tvätten. Och det gör ingenting, jag kommer tvätta de här innan jag använder dem ändå. Men alltså ser ni vad gullig. Och 8, 8, 8, så det är ingen bygel i den här. Den har som en liten hård kant, men det är ingen bygel. Så I am very exciting. Jag kan nästan aldrig köpa sånt här, för att vara så tjock som jag är, så har jag nästan inga bröst. Eller, alltså det är väl klart att jag har bröst liksom, men jag har inga. Oftast när man väger som jag gör, så kanske är den typiska plus size kvinnan har stora bröst. Och det har inte jag, så jag kan nästan aldrig köpa någonting, för är de antingen för stora runt, eller för stora runt tuttarna, ja men du vet, fuck it, det blir ingen bra i alla fall. Jag är så glad, den här var så fin. Och I'm very excited. När jag har testat den lite mer och så. Jag har några kompisar som ska åka till Storbritannien i sommar. Och då tänker jag att jag kan be dem köpa fler ifall det finns då, om jag tycker verkligen om det. Jag köpte också några Disney-tröjor. Lite som, jag kanske använder dem både till vardags,
titta den här lejonkungen. Och också typ som bara hänga hemma tröjor. Lejonkungen tröja, den är ganska lång liksom, den är ganska stor. Jag tänker att jag kan ha den både till typ så här ett par boots och leggings typ, och jag, eller strumpbyxor typ. Och jag kan nog ha den som en tröja liksom. Den här kostade 7 euro. Lion King, shop. En till kungkungen, som vi kallar det i mitt hem. Det här är min lilla Simba på, han kostade också 7. Nej, han kostade fan 9. Och alltså, nej men de är så gulliga, lilla Simba. Jag är ju en sån jävla Disney-nörd alltså. Jag är en sån där kallad Disney-adult, som en del på internet bara, oh my goodness. Nu ska vi se här. Jag har ju då köpt lite grejer till eventuellt till en sminkvideo då. Det här är ett par fransar som var från märket Sosu. Alltså jag vet inte om man säger så, men det här är i alla fall deras exklusiva för Primark. Och den såg sjukt fin ut. Jag vet inte, 5,50 kostade den. Det fanns väldigt mycket billigare fransar, som jag också har visat 1000 gånger på mina tidigare Primark-videor. Jag köpte också en sån här tejp, makeup-artist-tejp. Det är alltså tejp som du kan ha på ansiktet. Det är typ kirurg-tejp för att tracea eyeliner och sånt. Jag brukar inte använda det jätteofta, men ibland så finns det en reasoning. Den kostade 1,80. Så jag tänkte, why not? Åh, det här var det sista jag tog på Primark, och det är mest nöjd tror jag av allting. Den här kostade så mycket som 16 euro, och det är ganska mycket tycker jag. Men kolla, för Primark alltså. Men kolla Powerpuff-pinglarna eller? Det är official Powerpuff-pingle merch. Och det är typ en sån här, ni vet, sweatshirt. Alltså det är inte riktigt en t-shirt, men inte heller en hoodie liksom, förstår ni? Och han var så gullig. Kolla bara, det är det gulligaste jag sett. Så jag lever för den. Fan, jag är som en 12-åring ja. Jag bara, åh färg, åh Powerpuff-pinglarna. Fuck yeah. Köpte en handheld fläkt. Och jag ser nu också att det är en bubble fan. Alltså det är också med shit goals. Det sa Jossan ingenting, jag tog den här i kassan. Jag bara, Jossan ta inte mig. Det är alltså så man kan blåsa blåsbubblor. Men det är i alla fall handheld fläkt. Lite klämmor köpte jag. En blå och en orange. Det fanns jättemycket klämmor. De här kostade tre styck. Och jag hade kunnat köpa jättemycket klämmor. Använder det jättemycket just nu. Men jag tyckte att de här var lite extra fina. De här färgerna. Så de hänger här på kanten av den här lilla luden. Jag köpte lite små tofsar. Det köper jag alltid när jag är på Primark. Det här är en av de bästa. De här heter 1,50. Eller de här kostar 1,50. Och de är lite större, men det är såna här elastics till håret. Jag har kört genomskinliga, men de bruna är för jävla bra. De lägger vi. Samma sak här. Det här är min favorit typ av tops. Tofs, det är de här som ser ut typ som, jag vet inte om ni får någon fokus överhuvudtaget. Gud, det här är så old school howl style, men ni ser ni, de är typ som tyg. Det är min favorit typ av tofs, sliter väldigt lite på håret, which I really liked. Sen köpte jag nu, ska vi se, och lite blandat smink som vi då kanske kan prata mer om vi gör en separat sminkvideo. Som sagt, hojta om ni vill det, jag gör gärna det alltså. Det här är en lip liner. Tinted moisturizer, den kostar 6 pund, nej, euro. 2,50 kostar lip liner. Jag köpte en mascara för, det står inte vad den kostar bara för det. Jo, 4 pund. Det här ska vara en dupe på Charlotte Tilbury Spotlight. 5 pund. Jag köpte också en glow, eller flawless glow. Och det här ska ju onekligen också vara en Charlotte Tilbury Hollywood flawless dupe. Jag köpte också en parfym. Den här heter Au Naturel, deras rosé, tonka och neroli. Och jag hade inte tänkt att köpa en parfym där nu, men jag kände när någon sprutade den här när jag gick förbi, och jag bara, oh my goodness. Så det köpte jag i alla fall, luktar sjukt gott. Lite vaniljigt, lite blommigt, ljuvlig i alla fall. Och sen köpte jag också en Nourishing Lip Gloss Balm. Lip Gloss med Hyaluronic Acid. Så det är ett Sheer Gloss, alltså återfuktande läppglans, och ett färgat läppbalsam. Och den köpte jag för 4. Här har jag en liten klänning. Svårt att visa, jag får väl visa upp till. Det ser ut som en, den är lite ribbad som ni ser, och som en t-shirt. Och sen är den då lång hela vägen. Och den här fanns också i asmånga färger, men jag tog den här ljusblåa. 9 euro kostade den här. Och det fanns också kortare, som typ var precis över knäna och så, men jag gillar den här längden väldigt mycket. Och det här var också från deras recycled polyester line, som jag har köpt saker från tidigare och tycker väldigt mycket om. Köpte jag en till sån här, ni vet att jag har nästan alltid såna här på mig. Den här är från Primark också. Jag vet bara tyg-BH-ar.
jag har gett upp det där med bh som sagt. Men jag köpte en som kunde vara lite finare typ. Alltså ofta några av de här har jag använt så mycket så de ser lite sunkiga ut. Goals. Och ibland när jag typ livear eller jag gör en story och sånt, så har jag bara den på mig. Och då tänkte jag, jag kanske ska köpa någon som är lite snyggare. Jag har några som är lite snyggare, men ofta så är de ganska basic. Och då köpte jag i alla fall den här. Och jag gillar verkligen alla de här typen av sporttoppar slash tygbehåar som Primark har. Det är mina absoluta favoriter. Jag har testat det från Lindex, jag har testat det från Kappahl. Jag tror att jag också har testat någon från H&M. Oj, oj. Och jag tycker inte alls... Oj. Jag tycker inte alls om dem, men... Den här, de här varianterna älskar jag. Och de är också lite bredare, så att det känns som att man har en topp. Och på insidan så är det, alltså den är liksom tvålagrad, så den håller ändå lite uppe, eller vad man ska säga, så att de inte flyger helt som helst. Kan inte svara på hur bra de är om man har mycket mycket större bröst än mig. Som sagt, jag har inte speciellt stora. Jag är bara tjock runt om. Sen har jag också en primer här, ser jag. En eyeshadow base primer köpte jag också. Fanns inga ögonskuggor på hela Primark. Det var lite tråkigt. Och det sista jag köpte var en klänning. Och ingen blir kanske chockad över att den är blommig. Det var det första jag hittade inne på Primark efter väskorna, tror jag. Men den är lite så här off-shoulder, blommig, typ till knäna. Och den här tänkte jag faktiskt att jag kanske kunde ha på midsommar eller så. Den är väldigt fin och blommig. Och det var det sista jag köpte. Boom! På Primark. Alltså det var ju mycket. Men... älskar Primark, jag tycker att det är en så jävla rolig affär. Har ni inte varit i Primark någon gång och ni gillar typ Astill, då borde ni definitivt kika in på Primark. Så tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Vill ni se en sminkvideo, så let a girl know and I will fix it for you. Okej, bra. Nu ska jag klämma om mitt hår lite. So big, alltså den här var fan huge alltså. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min video.